I det här avsnittet paddlar Mia och jag över Lilla Sundet, går och besöker whiskydestilleriet och åker tillbaka till Härnösand. Ja, där på andra sidan det här lilla sundet så ligger Box destilleri. Och här kan man låna kanoter för 50 kronor och paddla över och vara med på whiskytur. Här har vi vyn från whiskydestilleriets restaurang. Enormt fin utsikt över Ångermanälven. Och det är dit den här gröpen kommer. Här duschas det på vatten, ungefär 8-9 tusen liter vatten i 3 omgångar. Så först så dundrar man på med en hel del vatten, så får det ligga i ungefär 40 minuter. Sen silar man av det här, det ligger en sil i botten och så är det ser lite ut som en bakmaskin. Det kommer jag få gå upp och kolla sen. Det ser lite ut som en bakmaskin, så det är armar, saxar kallas för, som jobbar runt den här gröpen med vattnet, knådar ut sockret då, som vi vill ha ut ur gröpen. Som sen kommer omvandlas till alkoholen. Och det är inte svårare. Man rullar upp fat så här, och det är inte svårare än att tanka en bil. Det är lite roligare faktiskt. Du ser att den här alldeles genomskinlig, det här är ju råspriten, det här är hjärtat, det vi kommer att använda. Nedspänd till 60%. Alldeles genomskinlig. Så tränger spriten ut i trät. Och där finns alla de här smakerna att hämta. Sen när det blir svalt så sjunker trycket och så går spriten tillbaka in i trät. Och så håller det på så här. Så speciellt sommar här händer jättemycket med whiskyn. Nej, det är otroligt. Vilken mängd. Här har vi entrén till Box-destilleriet. Det är faktiskt en del saker jag inte visste om whisky. Typ allt. För det första så trodde jag att Box whisky-destilleri handlade om att man tappar upp whisky på boxar, typ bag-in-box. Så var det inte. De destillerare har så det 3 ingredienser tyckte jag mig höra. Det var vatten som man tar från en sjö här i närheten. Klart kranvatten, malt och jäst. På det här stället så kan man om man vill köpa sig en hel kagge på något vis. Innehållandes 60 flaskor whisky. Det är ju lite overkill. Jag tänker att på sin höjd gör jag av med en flaska på 1 år om jag är stor konsument av whisky. Och det är jag ju verkligen inte. Jag tror jag har smuttat whisky på sammanlagt kanske 10 gånger i mitt liv. Så om jag skulle börja dricka whisky så är ju en flaska som skulle gå per år. Och köpa då en tunna som innehåller 60 flaskor. Det är ju för mig dålig ekonomi. Nu ska vi ta kanoten och åka tillbaka över Sandslån. Sandslån som ligger där på andra sidan. Hello! Hello! Vad har du lärt dig om whisky då, idag? Att det är komplicerat. Mycket
mycket mer komplicerat än jag hade kunnat ana naturligtvis eftersom jag inte kan någonting om whisky. Ja, men 3 ingredienser, men sen kan det ju variera på så himla många olika sätt. Ja, och sen har man faten att ta hänsyn till. Ja. Så att det finns många och lagringstider och luftfuktigheter och allt möjligt. Men tydligen var det bra här. De kunde lagra det och det gjorde inget att det var 30 minus ibland för att det trängde in och blev smakämnen från faten på det viset. Ja, precis. Men hur vet man? Jag tycker liksom om man har kommit på ett bra recept och sen ändras, det blir en varm vinter och det blir ingen den här kalla det tränger in. Då blir det ju en ny sort igen. Ja. Lyckad isittning. Och nu är vi tillbaka här med Sandslån och ska göra oss redo att fara. Jag vill ta tillfället i akt att uppmana eventuell YouTube-tittare med båt att Sandslån, åk hit billigt. Jag ligger längs sides i hamnen. Just nu ensam, det var en finländsk motorbåt här tidigare. Vänligt bemötande, 80 kronor, 20 kronor med el, så 100 kronor totalt för en natt med el. Jag tycker inte jag är så mycket att orda om, det är billigt. Men sen vill jag bara visa det här. Här ute på vattnet så står det gamla timmersorteringstornet. Där satt folk på den tiden flottas timmer och särskilde då timmerstockarna, olika företag. Deras timmer kom och de var märkta på olika sätt och så satt folk med knappar och tryckte in dem i rätt fållor. Nu är det ingen som har det där tornet och jag är jättesugen. Alltså, tänk vilket läge. Rusta upp det, ha som sommarstuga på vattnet. Hur många är det som bor i ett flygledartorn mitt ute på sjön? Ja, det skulle verkligen vara någonting. Kittla min fantasi i alla fall. Ernst, vart är du någonstans? Här tycker jag du skulle kunna ta tag i till nästa sommar. Annars kanske jag gör det. Det sista bilder här. Här har vi en raststuga man kan sitta i. Som en hytt. Och man kan ställa upp sin trailer, sin husvagn eller sin husbil här. Gott om plats. Fin raststuga. Bra toaletter, bra service, bra allt. Utom man frågar sig, vart är gästerna? Vi lämnar Sandslån och åker ner längs älven. Kom till bron så småningom där vi brast ut i skönsång. Vad pampigt. Ja, nu ska Elvira demonstrera knopen som man har när man ska lägga till vid en knap. Ja, Elvira, hur gör du nu då? Man ger den till den som står där. Ja. Sen så skickar ni tillbaka den. Och då säger man? Tack, tack. Och sen så virar man runt ett varv.